Det känns jättekul att vara tillbaka på jobbet och träffa alla kollegorna och se alla vara glada och så. Och jag trivs superbra på jobbet och det verkar mina kollegor också göra. Vi är alla liksom nöjda över att vara tillbaka. Saknar kollegorna jättemycket. Ja, vad kan man säga? Man har varit hemma ganska länge. Där ska man vara... Jag trodde aldrig att jag skulle liksom få sitta hemma i en månad, men ändå saknar det här otroligt mycket. Så att nej, det känns riktigt bra. Man längtade till jobbet när man var hemma, saknade kollegorna och man kommer tillbaka till rutinen, så det känns jättebra. Kul att se att alla är glada. Vart man än vänder sig så alla är glada. Den känslan har varit otroligt vad jag har längtat hit, så att jo, det var verkligen efterlängtat att få vara tillbaka här.